God morgon. Är det lunch? Huva. Klockan är bara 9. Vad skönt. Ni får ursäkta om jag är lite virrig, men jag har inte kunnat sova i natt. Eller, jag har suttit i huven och funderat ut fällor till sommarskuggan. Med hjälp av tipsen som ni har skickat in till oss. Ja, på hur vi ska fånga den där sommarsabbaren. Ja, vad säger du, Ugly? Va? Tycker du fortfarande inte att vi ska fånga sommarskuggan? Det är klart vi måste fånga sommarskuggan. Jaha, du tänker så. Som Malin. Att skuggan bara vill bli kompis med oss. Men det är just ett rätt snyggt sätt att bli kompis på. Och så här, kasta bajs och panga ballonger. Och lämna rökmaskiner som vi nästan kissar på oss av rädsla. Nej. Jag tror att vi måste fånga sommarskuggan först. Sen kanske vi kan bli kompisar. Och nu vill jag titta på vilka filmer vi ska se på idag. Det börjar som vanligt med Oggy hans krig mot kräkröterna. Sen blir det Flaxmax. Och sen blir det din favorit, Ugly. Androider. Vi kan ju sluta sin pappa. Ja. Film är verkligen skönt. Speciellt på en söndag. Skönda. Supersappe söndag. Och sen ska vi öppna post. POST. Då ska vi se CC. Men vi får inte jobba ihjäl så Ugly. Vi måste slappa också. Men först så börjar vi med lite skön film. För det var mer exakt Oggy och kackerlackorna. Alltså kolla vad jag och Alex har fått. De är så himla fina egna superhjältedräkter. Kolla, visa. Ännu då? Och nu håller vi liksom på att se fast våra superhjältekrafter här. Kolla här. Här har vi liksom en tv med en mikrofon eftersom jag är... Superprogramledaren. Yes. Du är det. Ja, och jag håller på att fixa mitt superhjältebälte här med en blixt eftersom jag... Det är åskpruttaren! Ja, nej, Malin. Vi har pratat om det här. Jag är snabb som blixten skulle... Nej, låt mig presentera åskpruttaren. Då ska vi se. Då ska vi se. Dags att öppna rörposten. Ja! Okej. Älskar post. Okej. Får jag läsa först? Ja, kolla. Ja. Tack. Okej, då tar jag det här då. Hej sommarlov, jag heter Alicia. Hej. Jag har ett problem angående mina superkrafter. Mina superkrafter är snabb, smart och vig. Men jag kommer liksom inte på vad jag ska ha nytta till mina superkrafter. Så jag behöver hjälp. Jag brukar kallas för du är supersnabb av mina kompisar. Hoppas någon kan hjälpa mig. PS, jag älskar sommarlov. Ja. Ja, den här kräver huvuden. Ja, huvuden kanske kan hjälpa oss med det. Här är likadan nästan. Hej sommarlov, jag heter Jack och är 8 år. Och jag vill hälsa till mitt gamla fritids, Falken, Dahlia och Tristan. Och jag vill veta hur jag ska använda min superkraft som är snabbhet. Ja, också snabbhet. Ja, där. Svår fråga. Ja. Ja, nej men snabbhet är en av de bästa superkrafterna. Det, man kan använda det till lite av varje. Man kan till exempel vinna OS. Eller så behöver man aldrig missa bussen. Eller så kan du bli superspanaren. Så
som kollar om kusten är klar. Mm. Till exempel om mamma fyller år. Och ni ska överraska utan att bli avslöjade. Så kan vi smyga in snabbt som blixten. Pio! Och springa tillbaka. Pio! Och sen berätta för pappa var mamma finns. Bra. Smart. Ja. Men nu måste jag fortsätta med min fälla. Men först vill jag titta på alla superhjältar som har varit här den här veckan. Ja! För det apropå skulle trots allt inte gå, så får du slå 1-2. Ingenting är omöjligt. Besök, va? Hela brandkårsgänget och äventyrs-Aron. Ja, så himla roligt. Ja. Såg ni förresten när Aron kom hit? Alltså han hade ju med sig rullstolen i linbaneåket. Grymt coolt. Mm. Och det finns ju såklart många fler superhjältar i landet än de som hinner komma hit till sommarlov. Alltså kolla på det här till exempel. Ja, vi har ju faktiskt fler superhjältar här bland alla teckningar. Kolla här, jag hittade en till. En tjej som heter Tuva som skriver: mitt superhjältenamn är Superritaren, eftersom hon är så bra på att rita. Kolla här, hon ritat Sommarskuggan, som ju gillar glass och att panga ballonger. Inte okej, Sommarskuggan. Nej. Men tack Tuva. Och här är en från Ines. Alltså Sommarskuggan, den är ju lite kattliknande, det håller jag med om. Ja. Hon skriver att hon är 10 år och har sett Sommarskuggan i avsnitt 15 vid flygskolan när Alex och Malin öppnade post. Ja, i bakgrunden där på kullen. Vänta. Mm. Vi öppnar ju post nu. Ni säger väl till om ni ser Sommarskuggan, va? Ja, tack. Er kan man lita på. Verkligen. Ja, tack Ines. Den här var fin också. Elvira har ritat blixtbanan och den gillar jag. Ja, snyggt. Ja, tack för era teckningar. Älskar att läsa era brev. Men nu ska vi kika lite på Flaxmax. Ja! Tjurkika här. Hallå. Jag håller på att bygga en fälla till Sommarskuggan. Mm. Jag har ju fortsatt lägga pusslet med hjälp av era ledtrådar som ni har skickat in. Ja, för ni kommer väl ihåg vad som hänt tidigare veckan? Om inte, så kolla här. Se snart. Jag lovar att komma tillbaka. Wow! Angelica, kolla på det här. La av en liten rökare här inne. Ha ha ha. Hoppas ni får det hett om öronen i dagens program. Hälsningar Sommarskuggan. Kolla på sambandscentralen. Sommarskuggan. Nej, nu tar vi den. Kom igen nu. Sommarskuggan,
överraska mig. Va? Det är en tårta ju. Tårta, kom och kolla. Förlåt mig för alla bus. Aha. Här får ni en liten kompensation. Er högt ärade vän, Sommarskuggan. Mm. Ett ytterligare brev alltså. På rökmaskinen. Kolla här va. La av en liten rökare här inne. Haha. Hoppas ni får det hett om öronen i dagens program. Hälsningar, Sommarskuggan. Mm. Ja, men fyndigt ändå. Prutt humor. När den är som bäst. Mm. Nu måste jag anteckna. Skuggan har humor. Prutt humor. Mm. Och så mer sötsaker. Men det visste vi ju redan. Kolla här. Den här tårtan som vi fick när Aron var här. Kolla. Mm. Ja, uff. Massa slime. Titta. Grattis, högt ärade. Skumt alltså. Vem skulle kunna vara en högt ärad person? Hus är höga. Drakar flyger högt ibland. Fåglar flyger högt. Pingvin! Pingvin! Det går ni pingvin! Som i Sommarskuggan. Ja, fast hen kan ju inte flyga såklart. Ja, fast i för sig, hen tjatade ju på mig att jag skulle öppna flygskolan. Mm. Fast när jag tänker efter så har Pingvin faktiskt varit i närheten varje gång Sommarskuggan har varit framme. Ja, men till exempel så var det ju Pingvin som gav oss bajsinken. Ja, men det här måste jag anteckna. Okej, Pingvin, motiv. Gillar prutt humor. Önskar att kunna flyga högt. Mm. Men jag vet inte om ni gillar fisk faktiskt. Eller sötsaker menar jag. Jag tror ju mest att han gillar fisk. Mm. Ja, men vi får se. Kolla här. Jag har ju nämligen gjort en fälla här i sambandscentralen någonstans. Och har ett sötsakslockbete. Så. Vi vet ju med säkerhet att Sommarskuggan gillar sötsaker. Sådär. Och nu får vi nog lämna fällan i fred lite. För annars vågar nog inte skuggan sig fram. Kom. Vi måste ju slappa lite också. Det är ändå slappesöndag idag. Superslappesöndag. Men gud, det var fällan ju. Jag trodde aldrig det skulle gå så fort. Men alltså, fattar ni? Jag har fångat Sommarskuggan. Malin, Alex! Malin, kom! Fort! Men jag måste visa, hallå! Det är ingen här. Nej, men jag vågar väl inte gå in där själv. Det gör jag inte bara. Vi kollar på androiden nu istället. Gud. Okej. Okay. Jag har alltså fångat Sommarskuggan. Och Malin och Alex inte här. Mm, det känns lite läskigt. Men jag har den här. Och jag kommer möta Sommarskuggan alldeles själv. Okej, okay, Helga Prick. Du fixar det här. Sommarskuggan vill nog bara vara din vän. Oh, där är den! Försiktigt nu så den inte sticker. Okej. Okay. Okej, okay, Sommarskuggan! Inga tricks nu, jag är helt gäng bakom mig här! Jag är beväpnad! Nej, nej, nej,
slå mig inte. Jag känner igen den här rösten. Det är meningen att äta glass. Så. Men Alex, är det du som är sommarskuggan? Förlåt? Jag? Sommarskugga? Nej, alltså nu. Varför skulle du tro någonting sånt? Nej, för att du sitter fast i min supersommarskuggefälla som jag gjort efter den här superritningen. Sådär, ja, men då hade du lagt fram massa smarrig glass och så skulle jag smaka. Och så, ja, nu är det ju överallt. Jaha, du erkänner att du gillar glass. Ja, men det gillar väl alla? Ja, du kanske gillar att flyga högt också. Om du pratar om din linbana så, ja, det är klart. Ja, men det gör ju inte mig till sommarskuggan. Det är ju... Okej, det här får bli avgörande. Sannligen misstänkt. Mjölka, jag fattar inte det. Det är något test här som jag... Jag fattar inte riktigt vad det är. Okej. Du har alltså inte protumor. Nej. Mm, tur för dig. Du är härmed avskriven misstänkt lista. Åh, tack. Jag var lite rädd att det skulle vara jag som var sommarskuggan. Ja, det var ju tråkigt. Ja. Jag med. Ska vi göra det lugnare nu? Ja, tack. Kan vi inte kolla på när Victoria var i fredags? Jo. Men vi gör så här. Det är som ett W. Varför har du ett sånt här V? Det kommer ju från början från Wonder Woman. Som är superhjälte. Mm. Precis. Och jag, vem är jag? Jag är också en superhjälte. Så jag vill ta fram mina egna superhjältekrafter. Och, för min superkraft är ju att sjunga. Har du någon annan superkraft då? Jag är ganska bra på att hoppa studsmatta. Vad bra hon är, Victoria. Ja, ja, verkligen. Klass i ögonen. Oj. Var den god glassen? Ja, det var den faktiskt. Men du, den här fällan, alltså... Du hade byggt den här för att fånga skuggan, eller? Ja. Så att... Men den funkar i alla fall, det är ju bra. Ja, jag har varit ju fångad. Det. Ja. Och tänk att vi har gjort den med hjälp av er hjälp. Mm. Men, ja, men du, kan vi inte gå och bada nu, Alex? Jo, tack. Gör ja. Ja. Men, kom ihåg, alla är superhjälpare. Så panga ballonger och lämna rökmaskiner som vi nästan kissar på oss av rädsla. Nej, jag tror att vi måste fånga sommarskuggan först. Sen kanske vi kan bli kompisar. Åh, nu vill jag titta på vilka filmer vi ska se på idag. Det börjar som vanligt med Oggy hans krig mot kräkdjurarna. Sen blir det Flaxmax. Och sen blir din favorit, Uggly, androider. Vi kan ju sluta sin pappa. Ja, film är verkligen skönt. Speciellt på en söndag. Skönda, superslappe söndag. Och sen, vi får inte tjuvkika här. Hallå. Jag håller på att bygga en fälla till sommarskuggan. Jag har ju fortsatt lägga pusslet med hjälp av era ledtrådar som ni har skickat in. Ja, för ni kommer väl ihåg vad som hänt tidigare veckan? Om inte, så kolla här.
Se snart. Jag lovar att komma tillbaka. Annelika, kolla på det här. La av en liten rökare här inne. Ha ha ha. Hoppas ni får det hett om öronen i dagens program. Hälsningar, Sommarskuggan. Kolla, kolla, kolla på sambandscentralen. Sommarskuggan? Nej, nu tar vi den. Okej. Får jag läsa först? Ja, kolla. Ja. Tack. Okej, då tar jag det här då. Mm. Hej, sommarlov. Jag heter Alicia. Hej, hej. Jag har ett problem angående mina superkrafter. Mina superkrafter är snabb, smart och vig. Men jag kommer liksom inte på vad jag ska ha nytta till mina superkrafter. Mm. Så jag behöver hjälp. Jag brukar kallas för du är supersnabb av mina kompisar. Hoppas någon kan hjälpa mig. PS, jag älskar sommarlov. Ja. Ja, den här kräver huden. Ja, huden kanske kan hjälpa oss med det. Okej. Annelika, kolla på det här. La av en liten rökare här inne. Ha, ha, ha. Hoppas ni får det hett om öronen i dagens program. Hälsningar, Sommarskuggan. Kolla, kolla, kolla på sambandscentralen. Sommarskuggan? Nej, nu tar vi den. Kom igen nu. Ja. Kör! Överraskar mig. Va? Det är en tårta ju. Tårta, kom och kolla. Förlåt mig för alla bus. Aha. Här får ni en liten kompensation. Jag tror aldrig det skulle gå så fort. Men alltså, fattar ni? Jag har fångat sommarskuggan. Malin, Alex! Malin, kom! Fort! Jag vill måste visa, hallå! Det är ingen här. Nej! Men jag vågar väl inte gå in där själv? Det gör jag inte bara. Vi kollar på androiden nu istället. Gud. Okej. Okay. Jag har alltså fångat sommarskuggan och Malin och Alex inte här. Mm. Det känns lite läskigt. Men jag har den här. Och jag kommer möta sommarskuggan alldeles själv. Okej, Helga Prick. Du fixar det här. Sommarskuggan vill nog bara vara din vän. Oh, där är den! Försiktigt. Ja, men till exempel så var det ju pingvin som gav oss bajsinken. Ja, men det här måste jag anteckna. Okej, pingvin. Motiv. Gillar prutt. Humor. Önskar att kunna flyga högt. Mm. Men jag vet inte om ni gillar fisk faktiskt. Eller sötsaker menar jag. Jag tror ju mest att han gillar fisk. Mm. Ja, men vi får se. Kolla här. Jag har ju nämligen gjort en fälla här i sambandscentralen någonstans. Och har ett sötsakslockbete. Så, vi vet ju med säkerhet att sommarskuggan gillar sötsaker. Sådär. Och nu får vi nog lämna fällan i fred lite. Okej. Får jag läsa först? Ja. Ja. Tack. Okej, då tar jag det här då. Mm. Hej, sommarlov. Jag heter Alicia. Hej, hej.
Jag har ett problem angående mina superkrafter. Mina superkrafter är snabb, smart och vig. Men jag kommer liksom inte på vad jag ska ha nytta till mina superkrafter. Mm. Så jag behöver hjälp. Jag brukar kallas för du är supersnabb av mina kompisar. Hoppas någon kan hjälpa mig. PS, jag älskar sommarlov. Ja. Ja, den här kräver huvuden. Ja, huvuden kanske kan hjälpa oss med det. Okej. Här är jag likadan nästan. Hej sommarlov, jag heter Ria. Det här, kolla här. Här har vi liksom en tv med en mikrofon eftersom jag är... superprogramledaren. Yes. Du är det. Ja, och jag håller på att fixa mitt superhjältebälte här med en blixt eftersom jag... är åskpruttaren. Ja, nej Malin, vi har pratat om det här. Jag är snabb som blixten skulle... Nej, låt mig presentera åskpruttaren. Då ska vi se. Då ska vi se. Dags att öppna rörposten. Ja! Okay. Älskar post. Okej. Okay. Får jag läsa först? Ja. Bra. Tack. Okej, okay, då tar jag det här. Mm. Hej sommarlov. Jag heter Alicia. Hej, hej. Jag har ett problem angående mina superkrafter. Mina superkrafter är snabb, smart och vig. Men jag kommer liksom inte på vad jag ska ha nytta till mina superkrafter. Mm. Så jag behöver hjälp. Jag brukar kallas för du är supersnabb av mina kompisar. Hoppas någon kan hjälpa mig. PS, jag älskar sommarlov. Ja. Ja, den här kräver huvuden. Ja, huvuden kanske kan hjälpa oss med det. Okej. Okay. Här är likadan nästan. Hej sommarlov, jag heter Jack och är 8 år. Och jag vill hälsa till mitt gamla fritids, Falken, Dahlia och Tristan. Men jag vill veta hur jag ska använda min superkraft som är snabbhet. Ja, också snabbhet där. Ja, svår fråga. Ja. Ja, nej men snabbhet är en av de bästa superkrafterna. Det, man kan använda till lite av varje. Man kan till exempel vinna OS. Eller så behöver man aldrig missa bussen. Eller så kan du bli superspanaren. Som kollar om kusten är klar. Mm. Till exempel om mamma fyller år. Mm. Och ni ska överraska utan att bli avslöjade. Så kan vi smyga in snabbt som blixten. Pio! Och springa tillbaka. Pio! Och sen berätta för pappa var mamma finns. Bra. Smart. Ja. Men nu måste jag fortsätta med min fälla. Men först vill jag titta på alla superhjältar som har varit här den här veckan. Ja! För det apropå skulle trots allt inte gå. Så får du slå 1-2. Ingenting är omöjligt. Vilka superhjältar vi
har haft här på besök, va? Mm. Hela brandkårsgänget och äventyrs-Aron. Ja, så himla roligt. Ja. Såg ni förresten när Aron kom hit? Alltså han hade ju med sig rullstolen i linbaneåket. Grymt coolt. Mm. Och det finns ju såklart många fler superhjältar i landet än de som hinner komma hit till sommarlov. Alltså kolla på det här till exempel. Ja, vi har ju faktiskt fler superhjältar här bland alla teckningar. Kolla här, jag hittade en till. En tjej som heter Tuva som skriver: mitt superhjältenamn är Superritaren eftersom hon är så bra på att rita. Kolla här, hon heter Sommarskuggan som ju gillar glass och att panga ballonger. Inte okej, Sommarskuggan. Nej. Men tack Tuva. Och här är en från Ines. Alltså Sommarskuggan, den är ju lite kattliknande, det håller jag med om. Ja. Hon skriver att hon är 10 år och har sett Sommarskuggan i avsnitt 15 vid flygskolan när Alex och Malin öppnade post. Ja, i bakgrunden där på kullen. Vänta. Mm. Vi öppnar ju post nu. Ni säger väl till om ni ser Sommarskuggan, va? Ja, tack. Er kan man lita på. Verkligen. Ja, tack Ines. Den här var fin också. Elvira har ritat blixtbanan och den gillar jag. Ja, snyggt. Ja, tack för era teckningar. Älskar att läsa era brev. Men nu ska vi kika lite på Flaxmax. Ja! Tjuvkika här. Hallå. Jag håller på att bygga en fälla till Sommarskuggan. Mm. Jag har ju fortsatt lägga pusslet med hjälp av era ledtrådar som ni har skickat in. Ja, för ni kommer väl ihåg vad som hänt tidigare veckan? Om inte, så kolla här. Vi ses snart. Jag lovar att komma tillbaka. Wow! Mm. Angelica, kolla på det här. La av en liten rökare här inne. Ha, ha, ha. Hoppas ni får det hett om öronen i dagens program. Hälsningar, Sommarskuggan. Kolla på sambandscentralen. Sommarskuggan. Nu tar vi den. Kom igen nu. Sommarskuggan var ju här nu. Den överraskar mig. Men det är en tårta ju. Tårta, kom och kolla. Förlåt mig för alla bus. Aha. Här får ni en liten kompensation. Er högt ärade vän, Sommarskuggan. Ett ytterligare brev alltså.